Vi fortsätter våra studier av atomorbitaler. Nu har vi kommit så långt att vi kan börja förstå varför det periodiska systemet ser ut som det gör. Alkalimetaller och alkaliska jordartsmetaller. Där är det S-orbitalen som håller på att fyllas upp. I, eh, från bor, kol, kväve och syrgrupp till halogener och ädelgaser så är det eh, p-orbitalen som fylls upp. Och I övergångsmetallerna så är det d-orbitalerna som håller på att fyllas upp. Och Slutligen, bland lantanoider och aktinider, de som vanligen ligger under det periodiska systemet för att få plats i böcker och, så, och på affischer, så, så är det f-orbitalen som fylls upp. Om vi tittar på övergångsmetallerna så kan vi kanske förstå nu att eh, varför det inte alltid är det yttersta skalet som fylls på utan att de inre skalen fylls på tidigare. Och Det beror på att eh, de inre skalen kan ligga under i energinivå jämfört med de yttre skalen. Det vill säga att det är inte alltid så att huvudkvantalet talar om att det är en högre energinivå. Vi ska se detta närmare strax. Här är en schematisk bild av det jag precis sa. Det vill säga längst till vänster är det s-orbitalerna som fylls på. Längst till höger är det p-orbitalerna. Övergångsmetallerna, det är d-orbitalerna och aktinidrolantanoider så är det f-orbitalerna. Här har vi nu en mall som jag tänker att vi ska använda för att träna på att skriva elektronkonfigurationer. För har man väl mallen så är det väldigt lätt. Sen är det naturligtvis så att ingen modell är helt enkel eller vattentät. Så att det finns ju undantag som vi ska se mot reglerna när det gäller att fylla på elektroner. Men den absoluta majoriteten av grundämnen följer detta mönster. Vad är det vi har framför oss här nu då? Jo, detta är en y-axel som beskriver ökande energi. Det betyder att 1s-orbitalen, alltså s-orbitalen i första skalet eller med kvanttalet 1, huvudkvanttalet 1, har den lägsta energinivån. Sen så kommer 2s-orbitalen som har en högre energinivå. 2p-orbitalen har en ännu högre. 3s har högre. 3p har högre, sen kommer 4s. Men sen ser vi då att trots att vi har kommit upp i huvudkvantal 4, fjärde skalet, så finns det då en nivå i tredje skalet, med huvudkvantalet 3 då, som ligger högre i energinivå än vad elektronerna i s-orbitalen för det fjärde skalet gör. Så på det sättet så hoppar påfyllningen av elektroner lite fram och tillbaka mellan skalen. Vi ska se på exempel. Nu har jag fyllt i 20 stycken elektroner. Spin upp och spin ner, spin upp och spin ner, spin upp och spin ner. Varje orbital kan alltså innehålla två elektroner. En spin upp och en spin ner. Vad är detta för ett ämne nu då? Jo, det är 20 elektroner. Och Vi har kommit upp i kvantal 4, huvudkvantal 4, det vill säga vi är i fjärde perioden. Vi har 20 elektroner. Det här måste vara kalcium. Kalcium har fyra elektronskal ytterst har den två elektroner. Vi tittar här. Ja, Det innersta skalet, huvudkvantal 1, den har två elektroner. Det är de här. Sen kommer huvudkantal 2, det andra skalet. Då har vi två stycken elektroner i s-orbitalen men vi har också då sex elektroner i p-orbitalen. Tillsammans blir det åtta elektroner. Sen kommer det tredje skalet. Där har vi två elektroner i S-orbitalen och vi har sex elektroner i P-orbitalen. Det blir också åtta. Nästa energinivå. Ja, då är vi uppe i huvudkantal 4. Vi har två elektroner i dess S-orbital, spin upp och spin ner. Och Dessa är de yttersta valenselektronerna hos kalcium. Men vad händer sen? Jo, sen så kommer vi över till övergångsmetallerna. Och Då ser vi här att det finns en nivå i tredje skalet som ligger högre i högre energinivå än S-orbitalerna i fjärde skalet. Och Då är det naturligtvis de som fylls på först. Så när vi går från kalcium till skandium, från kalcium till skandium, så är det inte längre det yttersta skalet som fylls på utan skal 3, det som har huvudskantal 3. Och är det är så att då är det ju D-orbitalerna de som fylls på. Och det var det vi sa tidigare, att i övergång, bland övergångsmetallerna så är det D-orbitalerna de som börjar byggas på. Om vi ska vandra uppåt i det periodiska systemet så kan vi se vad som händer när vi fyller på elektron efter elektron. Vi var ju vid kalcium, vid det här med 20 elektroner och skulle gå över till skandium. Skandium Ja, en elektron fylls på i tre d orbitalen Titan, ytterligare en elektron, upp. Vanadin, ännu en elektron. Krom, fjärde elektron i D-orbitalen. Mangan. Och nu har vi ju elektroner i alla de orbitalerna. Men det får ju plats en spinner också i var och en av dem. Så när vi kommer till järn, ja, då fylls det på en spinner i en av orbitalerna. Kobolt spinner i nästa orbital. Nickel spinner ner igen. Och sen så kommer ju ett, som man kan säga, ett undantag till det här jämna mönstret när vi kommer till koppar. För då ska vi se vad som händer. Om vi tittar här så har vi ju en spin upp och en spin upp och i S-orbitalen under så har vi ju två stycken elektroner. Men när vi fyller på för koppar så ser vi att då fylls det på två elektroner i D-orbitalen och en orbital i S-orbitalen tas bort. Och sen kommer vi till zink och då läggs det på igen en, en elektron i S-orbitalen. De här undantagen är ingenting som vi behöver bekymra oss om nu utan majoriteten av elektronkonfigurationer följer ett väldigt jämnt och bestämt mönster. Efter zink så kommer vi till gallium och gallium befinner sig i borgruppen. Från bor, kol, kväve, eh, syre, halogener och ädelgaser, hela den vägen, ja, då är det p-orbitalerna som fylls på igen. Så då kommer det se ut på det här sättet. och p-orbitalerna följer alltid samma mönster. Det är inga, inga ovanligheter där. Vi säger ju det att ädelgaserna är en väldigt stabil, eh, stabila grundämnen. De är enatomiga, de binder inte ihop med någonting annat och har väldigt lågt energinivå. Det vill säga att fullt, fulla orbitaler av p-orbitalerna innebär en väldigt stabil, och lugn och låg energinivå. Nivån efter, ja det är ju femte huvudkvantalet och en S-orbital. Vi har kommit upp i period 5 och då är det rubidium nästa grundämne. Och sen så är det strontium och nu är S-orbitalen full och då kommer ju övergångsmetallerna därefter och då är det återigen D-orbitalerna som börjar fyllas på. Och Vi kan ju titta på hur de fylls på för även där finns det då varianter som bryter lite grann mot det enkla mönstret. Som där till exempel. Och där. Men nu är vi framme vid kadmium som då har 48 elektroner. Och Nu har vi full, fulla både d-orbitalerna i fjärde skalet och s-orbitalerna i det femte. Vad kommer sen? Jo, sen är det återigen bor, kol, kväve, syre, halogener och ädelgasgrupperna och då är det ju p-orbitalerna som fylls på. Först spinn upp och sen spin ner och då har vi återigen nått en stabil eh, energinivå eftersom xenon då är också ett, en ädelgas och ett stabilt grundämne. Sen kommer vi till skal nummer 6 och då blir det väldigt brett för där finns ju också då aktiniderna inblandade. Då ska vi se vad som händer. Jo, sjätte skalet, eller sjätte huvudkvantalets S-orbital fylls ju på först. Först en elektron för cesium och sen går vi upp till barium ja, då kommer ytterligare en elektron och då är S-orbitalen full. Sen kommer en nivå som vi inte har mött tidigare, nämligen F-orbitalerna. Och Då är det ju de som börjar fyllas på när vi går in i akteridernas rad. Och där började med ett undantag eftersom D-orbitalen i femte skadet fylls på först men den försvinner snabbt vid cesium och då kommer det se ut så här. Och sen så tickar det på med en del undantag. kan stanna där. Nu har vi kommit fram till terbium. Nu är alla f-orbitalerna fulla med två elektroner var. och När vi då lämnar ytterbium så kommer vi tillbaks till övergångsmetallerna. och Övergångsmetallerna, då är det d-orbitalerna som fylls på. och I detta fallet så ligger femte huvudkantalets d-orbitaler på tur. Och Nu har vi kommit fram till kvicksilver. Och Sen så kommer ju igen eh, borrgrupp till Och Då är det p-orbitalerna igen. Nu är vi uppe i sjätte periodens p-orbitaler. Och Vi fyller på. Och P-orbitalerna följer alltid samma mönster utan undantag. Och Nu har vi kommit upp till ädelgasen radon med, fullt, med fulla p-orbitaler. Hur kan man då beskriva detta så att det blir tydligare om man ska skriva en elektronkonfiguration? Då brukar man göra så här. att det, Den ädelgas som var den som befann sig innan det grundämne man vill beskriva den skriver man som den kemiska beteckningen inom hakparentes. Det betyder att vi har här en elektronfiguration för xenon. Men vad kommer sen då? Jo, xenons elektronfiguration den har vi från och med 5p och neråt. Så det är först när vi börjar fylla på den sjätte skalet, eller den sjätte perioden, som vi börjar skriva vilken elektronkonfiguration vi har med siffror och bokstäver. I s-orbitalerna med sjätte huvudkvantalet. så har vi två elektroner. Det vill säga sjätte huvudkvantalet s-orbitalerna två elektroner. Sen kommer f-orbitalerna och vi har 14 stycken elektroner. Det är sju olika orbitaler det är två elektroner i varje. Vi har 14 elektroner i f-orbitalerna. Men det här är ju inte sjätte huvudkantalet utan nu är vi uppe i bara fjärde huvudkantalet för den som ligger så pass högt i energinivå. Och sen i nästa energinivå så är det 5d-orbitalerna. De är också fulla. Det finns 10 stycken elektroner där. Femte huvudkantalet. D-orbitaler, 10 stycken. Och slutligen så har vi då i med sjätte huvudkvantalet våra p-orbitaler. Och Det är 3 p-orbitaler med 2 elektroner i varje, Det vill säga 6 elektroner, p-orbitaler, sjätte huvudkvantalet. Så genom att skriva på det här sättet så beskriver man också då radons elektronkonfiguration. och s det står ju för klotformade sannolikhetsfördelningen p det är den hantelformade d, ja den ser ut på det här sättet och f på det där sättet. Nu har vi kommit en ganska lång väg från Thomsons plumpuddingmodell där han sa att vi får en positiv deg med minusladdade russin i, till detta som är elektronkonfigurationen som vi laborerar med och arbetar med idag. Och I princip kan man säga att utvecklingen skedde från 1904 till 1927, det vill säga det var en väldigt intensiv tid i fysikens och kemins historia. Och Det var det här gänget som till stor del då bidrog till den utvecklingen. Vi kommer att göra några övningar på detta och då är det den här mallen som vi ska använda oss utav och försöka skriva några elektronkonfigurationer för några av våra grundämnen.